Nej, men god dag. En sak tänkte jag på som vi inte har gjort speciellt mycket av i de widgets som har blivit tillverkade tidigare. Vi har ju använt, vi har gjort widgets på flera olika sätt, men är det en grej som vi inte har direkt kikat på så är det ju de här olika options som man kan ställa i en widget. Vi har ju faktiskt bara använt text för det där. Det finns ju många andra typer av saker vi kan ställa i en widget. Så jag tänkte att nu är det dags att vi tar och tränar lite på det där också. Jag vill här borta på min sida skapa mig en widget som helt enkelt tränar på alla möjliga olika options som jag kan göra. Jag tar och gör mig en ny mapp som vi kallar för CMS 9 Options Widget. Så CMS 9 Options Widget. Kopiera det där namnet i vanlig ordning. In i den mappen. En ny fil som heter sådär .php. Redigera på den där. Så. Det jag vill göra nu är alltså en widget som kan hantera olika options. Jag börjar med att göra en header för den här. Headern får ge pluginnamnet CMS 9 Options Widget. Och i vanlig ordning så behöver vi berätta att vi finns. Så vi registrerar våran widget. Vi kallar den för Options Widget. Dags att göra klassen där våran widget ska husera. Kopierar i vanlig ordning det där namnet. Och min widget ska extenda föräldern som heter VP Widget. Så. Om vi börjar från början här så vill vi ju ha i vanlig ordning en konstruktor. Så där har vi våran konstruktor, inga konstigheter. Den hämtar in en stilmall som vi kallar för Options Widget Style. Den får vi inte glömma av att skriva. Och vi ska ha en formulär. Och mitt formulär kan väl skriva in den också. Så där, jag har en form och min form ska helt enkelt, ska vi se här, om vi tar och snyggar till den här utskriften en aning, så där. Här har vi mitt formulär. Vad vill vi då att formuläret ska göra? Vi kan börja med att göra att vi har ett formulär som helt sonika skriver ut så att vi kan byta titel på sidan. Så, vi har en function form som tar in en titel och använder de vanliga gamla inputrutorna och sånt där för att just göra titeln på den här sidan. Det får bli nummer ett. Vi ska ju dessutom ha med en update-funktion som just ska hantera den här titeln. Vi behöver avsluta den här funktionen med att säga att nu börjar POP:n igen och POP:n börjar med att funktionen avslutar. Vi kommer fram till nästa funktion, våran funktion som ska hantera själva grejen med uppdateringen av det här. Så den ska ju skapa sig en ny instans och sedan skicka tillbaka våran instans. Så i den här så ska vi kunna göra nya instances och spara undan den nya titeln som jag sagt. Den här gången använder jag sanitize textfil. Det är ett alternativ till den här funktionen som vi har använt tidigare. Vi behöver dessutom funktionen widget som ser till att skriva ut själva widgeten på sidan. Så widget-funktionen ser ut på det sättet att vi i steg nummer ett helt enkelt bara skriver ut den titel som vi har. Ungefär så där skriver ut titeln och sedan, eller vi hämtar ut titeln rättare sagt. Och sen så är vi nöjda med det där och avslutar våran funktion.
Public function ska avsluta med, vi behöver kanske skriva ut själva den där också förresten. Så, här POP, avsluta POP och skriver ut en divruta. Och i divrutan skriver vi, vill vi skriva in våran titel. Titeln som vi har, det är ju den som vi helt enkelt skriver ut här uppe. Så här blir steg nummer ett. Vi sparar den där widgeten och hoppar till vår webbläsare. Vi vill nu gå in på vår dashboard för att hitta plugins och installed plugins. Vi har nu CMS 9 options widget. Vi tar och aktiverar den där. Plugin activated, saker och ting verkar gå bra, så vi tar oss till sidan. Jajamensan, ser bra ut. Och till widgets-tabben. Här vill vi nu mata in en ny widget. Den bör heta CMS någonting. Eller nej, just det, den heter Options Widget, ja. Den kan vi döpa om. Lite Options får bli namnet på den där. Eller titeln, rättare sagt. Så, vi såg då att lite Options kan vi sätta. Det här blir steg nummer ett. Vi får lov att sätta Options på den här widgeten. Så steg nummer ett har vi faktiskt fixat till. Jag vill att man ska kunna välja lite mer saker i min widget. Vi har ju lagt till att man kan sätta i formuläret att man kan sätta vilken titel som vi har på sidan. Men jag vill att vi ska kunna mata in lite fler saker än bara titel. Under p-taggen här så vill jag skapa mig ett nytt stycke och nyheten i det här stycket är att jag ska kunna mata in vilket kön man säger sig tillhöra. Man kan välja mellan man, kvinna och annat. Jag börjar med att kan ta och snygga till den här utskriften en liten aning så det blir lite lättare att läsa. Det jag gör är att jag... Så, nu blir den lättare att läsa. Ursäkta mig. Så, jag skapar mig en label där man kan skriva in vilket kön man har. Och sedan med hjälp av radioknappar så kan man då välja tre olika saker. Man kan välja mellan man, kvinna eller annat. Jag använder i vanlig ordning radioknappar för det här. Och ja... På det sättet så kan jag då ange radioknappar också och greja med. Om vi vill se till att kunna spara undan vilket kön man tillhör så tar vi till oss till funktionen update. Där vi matar in att vi även vill spara undan vilket kön man tillhör. Och slutligen så kan det vara en bra idé att även i vår... utskrift av widgeten sparar undan och låter den skriva ut helt enkelt vad är det för kön man tillhör. Så där. Jag har skrivit att jag identifierar mig som och vilket värde som vi nu har här. Ja, det får vi helt sonika fråga databasen om och i databasen ligger ju det här kön lagrat. Jag tycker att det är lite dags att stilmalla till det här en aning. Vi har ju gjort så att vi ska kunna mata in en stilmall option style.css om jag inte minns helt fel. Option style får nästan titta i koden här så det var verkligen den som jag matar in. Options widget style heter den. Åh, vad långt och krångligt det. Kopierar jag. Option widget style vill jag hämta in till cyberdacken och byter namn på den där till rätt namn. Options widget style. Vi tar och hanterar options widget och på det där sättet så vill jag då ha mina olika stilar på den här. Jag har en options widget och alla divrutor ska få lite padding och lite line height och sen lite olika färger på mina olika val.
Som vi ser här så kommer vi att ha kön inmatat som något val. Vad det lider så kommer vi att fylla på den här funktionen för mattid, cykel, bil och skateboard också. Men om vi börjar från början så har vi nu i alla fall kön och titel på den här. Om vi reloadar sidan så får vi nu fram möjligheten att identifiera sig som någonting. Vi trycker på widgeten och får upp lite options. Det var den första saken vi gjorde. Jag kan nu mata in mitt kön. Jag identifierar mig som man. Så jag trycker på man och update. Om vi tittar på sidan så ser vi nu att man har sparats undan i databasen. Vi hoppar tillbaka till vår kod och ser om vi kan fixa i ordning lite andra saker som vi kan spara. Steg nummer 3. Jag vill kunna spara undan favoritmåltiden också. Så jag gör mig en ny p-tagg. Och i denna nya p-tagg så gör jag ungefär samma sak. Fast den här gången är det en select-ruta jag använder mig av. Jag har en select-ruta. Och i select-rutan ska man kunna mata in sin favorittid för mat. På samma sätt som tidigare så har jag en select-ruta. Select-rutan har olika options. Frukost, lunch, middag och nattmacka. Jag sparar undan vad man nu har tryckt på genom att säga echo selected på den som är förvald. På det där sättet så gör jag då för att kunna välja vilken av de här olika mattiderna som är selected. In i update-funktionen så vill jag ju nu kunna spara undan värdet för mattiden också. Och slutligen, sista steget i steg nummer 3 är att skapa en möjlighet att kunna skriva ut på webbsidan vilken min favoritmattid är. På det där sättet så skriver jag ut då en divruta favorittiden för mat är och vad det nu är som ligger lagrat där. Sparar, hoppar tillbaka till webbsidan, till widgets. Ser nu att vi har fått en ny alternativ favorittid för mat. Där säger jag att favorittiden för mat är, och nu ser vi, nu har vi en select-ruta här. Jag gillar middag, säger vi, och update. Tittar vi nu på sidan så har vi då möjligheten att fylla i vad man identifierar sig som och i en select-ruta vilken favorittid för mat som jag har. Vi tar och hoppar till nästa grej som vi kan göra. Nu har vi ju testat radioknappar, vi har testat textrutor. Jag tycker vi tar och testar, var har vi våran formfunktion? Här har vi mat. Efter mat så tycker jag det kan vara bra att veta vilket transportsätt som man föredrar. Transportsättet kan vara några olika. Jag kan gilla att cykla. Köra bil och åka skateboard, säger vi. Så här är en lite större klump med kod för att, ja, det är lite större klump med kod, men de är ganska lika ändå. Jag väljer att spara undan om man har valt cykel, bil eller skateboard på det där sättet. Jag har sedan en checkbox för exempelvis cykel. Där jag hämtar in på vanligt maner vad som är sparat i databasen. Och väljer jag någon av de här så ser jag till att echoa ut checked. Det vill säga jag är vald. Så på det sättet så kan jag då använda mig av en select-ruta för att spara undan saker och ting. För att spara undan det här i databasen behöver jag lägga till några rader i min update. I det här fallet så är det ju 3 stycken olika fält som jag vill spara undan. Jag vill spara undan cykel, bil och skateboard. Jag vill inte ha ett kanske ett favoritsätt utan snarare vilka av de här olika transportsätten som jag äger helt enkelt. Vilka jag kan nyttja mig av. Och det vill jag ju naturligtvis skriva ut också. Här så i widgeten
så vill jag skriva ut vilka transportsätt som man har tillgång till eller vilka jag äger så att säga. Vi sparar den där filen och hoppar tillbaka till sidan. Går in under widgets och ser nu här att vi har lite nya alternativ. Trycker på min options widget. Jag kan då byta namn på widgeten, jag kan byta kön, jag kan byta favorittidformat och nu för tiden kan jag då klicka i de sakerna jag äger. Jag äger en cykel, så jag checkar i den. Jag äger en bil, så jag checkar i den. Jag äger ingen skateboard, ursäkta mig, så de där valen kan jag göra och trycka på update-knappen. Åter till sidan och vi ser att lite options. Jag identifierar mig som man, gillar middag, jag har en cykel, jag har en bil och äger ingen skateboard. Så hur kunde det bli så här bra? Jo, om vi hoppar tillbaka till koden en liten aning så har koden blivit tämligen lång. Jag börjar med att definiera upp ett formulär som då är formuläret som syns på min options widget. I första fallet så matar jag in titeln på sidan. Titeln känner vi till sedan tidigare hur man matar in titlar, men vi använder oss av i vanlig ordning inputrutan för att inputta även andra saker. I det här fallet så vill jag att man ska kunna välja radioknappar och jag använder klumpen med radioknappar för att kunna mata in vilket kön man tillhör och då är det då tre distinkta lägen, det vill säga radioknappar som man använder sig av. Efter det där så ska man via en select-ruta som då är ytterligare ett sätt att kunna hantera options på, mata in vilken som är favorittiden för mat. Och i den här select-rutan så har jag i vanlig ordning olika options. Options som jag har är frukost, lunch, middag och nattmacka. Och i vanlig ordning så fyller man då i då vilken av de här olika som man mest gillar. Och det som man gillar sparar vi undan som selected i vår databas. Sista grejen var möjligheten att kunna välja vilket transportsätt som jag har. Jag skapar mig tre olika transportsätt där varje transportsätt lagras som ja eller nej. Vi använder inputtypen checkbox för att kunna hantera ja, nej. Det vill säga, är den iklickad eller inte? I inputrutan så gör jag en checkbox som jag kallar för cykel i det här första fallet. Jag har ett ID och ett namn på den och kollar är cykel markerat som att jag har en cykel, det vill säga är den true, då lägger jag till echo checked på just den här inputrutan. En checkbox markeras ju som ikryssad om ordet checked finns med i själva inputrutan. Vi har en input type checkbox och vi har class och value, ID och name och så vidare. Om det i slutet på den där står checked så betyder det att den är ikryssad. Vi gör på samma sätt även för bil och för skateboard. Vi vill ju kunna spara undan saker i databasen. Vi är ju vana vid att kunna spara undan en viss titel. Det enda jag har gjort här är att lägga till kön, mattid och så vidare för att kunna mata in och kunna spara undan de andra sakerna. Vår widget, den som bestämmer hur det ska se ut i utskriften på skärmen, fungerar på det helt enkla sättet att vi har en div-ruta. Kan indentera här lite grann så det blir lättare att läsa. Vi har en div-ruta som skapar en yta som heter kön där vi skriver ut värdet som finns i databasen. Mattid skriver ut värdet i databasen och samma sak med transportmedel som man har. Så på det sättet så kan vi spara den här filen. Vi har även en liten minimal stilmall som helt bara Sonica tar och ritar ut lite olika färger på de här olika raderna. Så på det sättet så kan vi då ta och göra en widget som sparar undan massvis med olika options också. Vi har ju
sedan tidigare i tidigare widgetar bara kunnat se hur man sparar undan just text i form av en titel som vi brukar ha. I det här fallet så har vi byggt ut det lite grann med selektorrutor och checkboxar och radioknappar och lite andra saker som man kan tänkas vilja spara undan. Så gör vi options också i våran widget. Tack och hej!